Hej, vi ska träna på volter. Vem ska börja? Okej. Så börjar vi med stavning. Kör vi. Bra. Och nästa på kursen. I Coola Tricks del 1 så gjorde ju teamet knävolt och landa ut på fötter ju. Det var bra. Det där var nästan på fötter. Jag fick landa först på fötter. Bra! Okej. Nu ska jag försöka knävolt och landa. Såg du? Okej. Det här var bra. Nu ska jag lämna på fötterna. Nu ska jag tänka ryggen ner bakom tolken på rad till. Så nu får du vänta lite. Okej. Nej, det blev inte så snyggt. Bra. Nu ska jag göra en 360. Wow! Jag ska göra en 360. Jag ska göra en 360 och göra en framåtvolt. Ja, nu ska... Ja. Jag ska typ göra så här. Jag har ju 360 så. Det är typ drag. Okej. Wow. Jag ska försöka med 360 och drag. Oj. Det är dumt direkt. Nej. Men det här. Nej, det där blir inte ens en 360. Nu ska man se hur man gör knä framåt. Nu ska jag inte göra en volt fram. Nu ska jag göra en annan sak. Kolla nu. Jag ska göra en framåt. Cool. Jag och Maria ska också köra framåt. Jag landar typ på tå. Jag är nästan för bra på framåt. Och jag med knävolt. Ja, du är också nästan för bra. Nästan, jag kan ju göra framåt och landa på fötterna. Det kan jag inte. Eller jo, nästan. Ramlar. Ja, det här gör man. Okej, nu ska jag klara. Ska man krypa i lite med benen, va? Ja. Okej, sista. Du gör en och säger jag en, sen slutar vi. Och sen kan vi göra... Nej, en till! Ja, det gör en. En till! Ja, kör. Bra. Hej då. Vi ses i nästa video. Vi ses också i Coola Tricks del 2. Hoppas att ni har lärt er när vi tränar. Hej då!